Hallå hallå och välkomna till en ny video. Idag hörni kommer det bli en spännande video för idag så ska jag ta och städa här inne i vardagsrummet har jag tänkt. Jag är lite trött på påsken känner jag så vi ska ta och städa undan alla påskgrejer och sen ja men ge lite extra kärlek till vardagsrummet har jag tänkt så vi tar och kör igång nu på en gång. Så jag kickar igång dagens städning med den här soffan. Jag tänkte att den behöver få sig lite extra uppmärksamhet nu när jag ändå tänkte städa hela vardagsrummet idag. Så jag börjar med att ta undan alla kuddar och dynorna och sen så kör vi igång med att dammsuga den här soffan. När vi köpte den här soffan för ungefär 3 år sedan så var jag ganska nervös över städningen. För jag ville jättegärna ha en soffa i välvet. Men som ni vet så har ju vi 2 katter så jag tänkte shit, nu kommer det fastna jättemycket kattor i den här soffan. Men tvärtom, alltså det fastnar typ inget kattor. Ingenting som i alla fall är svårt att ta bort så att säga. Så jag är verkligen glatt överraskad och jag är väldigt glad över att vi köpte just den här soffan. Okej, så nu ska jag ta och torka av våra elektroniska apparater här inne, vilket främst innebär TVn. Och det man kan tänka på när man torkar av TVn det är att först och främst så ska kontakten vara urdragen. Och sen ska du aldrig städa TVn när den är varm. För vi vet ju att TVn den blir ju liksom statisk när den är varm. Och om du ska städa TVn när den liksom är varm och statisk så kommer ju allt damm dras mot TVn. Så vi behöver inte göra jobbet svårare för oss än vad det redan är. Men ja, kontakten ska vara utdragen, TVn ska inte vara varm. Du ska inte ha använt TVn liksom på ett tag. Nu är våran TV kall. Jag kommer inte dra ur kontakten idag för jag ska inte använda vatten. Utan jag kommer bara använda våran mikrofibertrasa. Men om det är som så att du har massa fingeravtryck till exempel på TVn, då ska du bara ta lite vatten, inga rengöringsmedel, utan du tar bara lite vatten och sen så torkar du liksom av försiktigt där fingeravtrycken är. Du ska absolut inte pressa med och liksom gnugga med mikrofibertrasan för då kan du förstöra pixlarna i TVn. Men ja, jag kommer dammtorka den för att vi har inga fingeravtryck eller något sånt utan vi har bara massa damm på våran TV. Sen finns det specifika skärmrengöringsmedel som man kan använda. Men vanligt rengöringsmedel ska man inte använda på TV-apparater eller dataskärmar och sådär för att de kan faktiskt förstöra TVn eller datorn. Så the way to go är bara att ta en liten sån här mikrofibertrasa och torka av det försiktigt. Okej, så jag har ett litet märke här som inte försvann med mikrofibertrasan. Så jag ska bara ta lite vatten på min trasa. Bara vanligt vatten. Och sen så ska jag ta bort den här lilla fläcken här. Jag tror inte ens det syns i kameran, men eftersom att jag är lite perfektionist så måste den här fläcken försvinna ändå. Så där och där har vi gjort klart skärmen. Så jag ska ta och damma av lite bakom TVn här också. Jag har samma sak där, lite pyttelite vatten bara så att det liksom inte går in i systemet. Och sen så torkar vi bara av.
Ni som har hängt med mig tidigare här på kanalen, ni vet ju att jag använder en städapp som heter Todi. Men ni som är nya här kanske funderar på vad det är som ploppar upp här på skärmen ibland. Och det är helt enkelt min to-do-lista, alltså den här städappen där jag skriver upp allt som jag behöver göra här hemma. Och sen så bockar jag av när jag har gjort de städsakerna helt enkelt. Okej, så nu ska jag ta och plocka bort allt påskpynt, för jag är lite trött på att se det faktiskt. Så nu åker vi ner i den här lilla lådan har jag tänkt. Och det är ganska skönt för vi har inte sådär jättemycket påskpynt, så det här kommer ju gå ganska snabbt. Jag har ju bara påskpyntat i princip här inne i vardagsrummet och nere i vardagsrummet, eller biorummet som vi kallar det här rummet. Så det här borde gå ganska så snabbt och få undan allt påskpynt. Det är i alla fall väldigt skönt tycker jag. Så vi kör vidare med städningen och jösses säger jag bara, vad skönt det var att få undan allt påskpynt. Alltså jag älskar att inreda oavsett vad det är för typ av tema så att säga. Men efter ett tag så blir jag lite less på det temat och just nu är jag verkligen inne i en sån period där jag bara känner ut med allt påskpynt. Så det kändes väldigt, väldigt bra att få undan allt det här påskpyntet. Jag har torkat av bordet här nu och jag känner typ så här att jag skulle vilja få in lite färska blommor, och jag vet att vi har fått lite påskliljor nere i trädgården. Nu har jag så här precis sagt att jag vill städa bort påsken, men påskliljor ändå, färska blommor, det säger jag inte nej till. Så jag tror vi går ut i trädgården och sen så plockar jag lite påskliljor där helt enkelt och tar in i vardagsrummet. Okej, den här mattan är ledsen, så nu ska vi dammsuga. Torka av fönsterbrädorna, för det har jag inte gjort än. Så vi kör det. Alltså när det kommer till blommor så här, så tycker jag att det är viktigt att man torkar av bladen på dem, för att det fastnar väldigt mycket damm på dem. Och då blir det lite svårare för blommorna att andas. Och vi vill ju att blommorna ska må så bra som möjligt så att de kan växa sig och bli så stora och fina som möjligt. Och dessutom så ser ju också hemmet lite trevligare ut när de inte är så dammiga. Så det brukar jag göra med jämna mellanrum när jag kommer ihåg. Så nu ska jag ta den här hörnan här vid att öppna spisen.
Jag vet inte riktigt hur jag vill ha det här. Ska jag typ ställa dit en blomma? Eller ska jag ha någon dekorationsgrej? Jag vet inte. Vi får se. Vi börjar med att städa i alla fall. Okej hörni, vi är officiellt klara med städningen här inne i vardagsrummet idag. Jag ska självklart visa er hur det blev. Jag har till och med öppnat fönstret lite grann här för att få in lite ny luft i rummet. Åh, det luktar väldigt fräscht och nystädat. Bästa doften hörni. Men ja, så här blev det. Allting är ju verkligen i ordning och det ser ju väldigt mycket mer fräschare ut än vad det var innan. Framförallt skönt tycker jag att få bort alla de här påsksakerna som vi hade här. Nu har jag ju påskliljorna här men de kan få hänga på en vecka till. Sen ryker väl de också. Och sen här så ställde jag bara upp en liten blomma som får stå och chilla där. Ja, men det känns ju väldigt trevligt tycker jag. Okej hörni, jag hoppas att ni gillade den här videon. Kanske att ni fick lite inspiration till att städa någonting där hemma. Kanske soffan, eller tvn, eller varför inte spegeln, eller varför inte hela ert hem. Det är väl bra att städa någon gång ibland hörni. Men ja, jag hoppas att ni har en fin dag hörni. Så ses vi i nästa video. Hej då hörni!